Så det är jag. Underlakan och salt. Det var det sista jag hade kvar att packa med in till båten idag. För nu ska vi ut i skärgården. Vi ska ut i Kållandsö skärgård och besöka ett jättefint ställe. Så häng med! Kanske blir lite kryss. Härligt. Ingen risk att det blir fullt här idag. Inte en båt så långt ögat norr. Ja, jag kan säga, har ni inte varit på Läckerslott så gör ett besök. Hon tittade på mig. Hon går bakom mig. Nej, hon kommer till mig. Släpp ut! Nu smakar det alldeles underbart med en korv. Och vattnet är spegelblankt så jag vet inte varför segeln är uppe. Men vi gör ändå 1,4 knop. Det är alltid något. Så god morgon med en liten kopp kaffe. Här har vi hamnat på bussen. Första lilla trippen igår blev bara hit ut. Jag åkte inte direkt till Kollan utan jag tänkte jag stannar över här. Det är så fint här på bussen. Och i morse när jag vaknade då hörde jag en grågås som stod och kacklade på ön precis bakom båten här. Han gillar nog inte min närvaro riktigt verkar som för han gav sig iväg sen. Här ligger jag jättefint. Och ibland så får jag en sån här konstig tanke att när man har jobbat i alla år så har det här ju funnits här ute hela tiden. Den här naturen finns ju hela tiden jämt. Fast du går på jobbet och trampar så är det här lugnet här ute. Naturen, fåglarna. Det bara finns här och väntar på att man ska ta tillvara på det här. Jag känner väl om jag tänker tillbaka att man har tagit tillvara på det alldeles för lite. På somrarna har det varit segling och man har varit ute naturligtvis. Men det är ju så mycket mer. Det finns ju här i april också upptäckte jag idag. Och dessutom så är det mycket lugnare nu. Inga båtar. Inga människor. Och jag är helt ensam här ute och får ta del av det en sån här morgon. Det är fantastiskt och jag njuter i fulla drag. Även om det var lite kallt i natt. Jag frös. Men det får man ta. Idag ska vi gå vidare. Vi ska bege oss utifrån bussen här och ut mot Kållandsö skärgård. Får vi se vart vi hamnar.
Kanske blir lite kryss. Härligt. Här under precis ute i bryggan är det 1,6 meter djupt. Och min båt sticker 1,6 meter. Så det är perfekt. Jag kände till och med botten här igår. Det vi gör nu är alltså att vi går norrut för att gå in sen mot Läckö. Vi går in med något som heter Läckö skär. Jag kommer aldrig komma överens med, eller jag kommer överens med, men jag kommer aldrig tycka lika som en kompis till mig som åker jetski. För honom är det här ett perfekt väder att kunna dra ut på Kinneviken och blåsa på i jag vet inte hur många knop man. Och så stannar mitt ut på Kinneviken eller mitt ut på Vänern någonstans. Och det är precis spegelblankt. Och sen vända och så dra hem igen. Det är njutningen för honom. En snabb tur ut och så snabbt hem igen. För mig så är det helt tvärtom. Det här är ju njutningen. Jag rör mig framåt i knappt 2 knop nu. Knappt 2 knop är det. Men jag har ingen brådska. Och det är tiden som är viktig för mig. Att få spendera den här tiden ute på sjön. Ja, nu har vi legat i en 45 minuter, en halvtimme 45 minuter ungefär med spegelblant. Ingen vind överhuvudtaget. Jag har gjort 1 knop eller 1,5 knop. Men nu verkar det som, nu krusar det sig lite på ytan framför oss här. Vi är på väg in i ett bälte med lite vind. Får vi se om vi kan få lite fart. Vi säger för sig snart svänga in vid Läckö skär här framme. Men det är helt underbart. Det är som en sommardag i slutet på april. Då ligger vi på bryggan på Läckö slott. Och här fanns inga bojar utlagda än. Jag vet inte om de kommer ut nu i maj någon gång här. Så att jag fick lägga mig, än en gång fick jag lägga mig längs med bryggan. Och det går bra. Det är ju ännu bekvämare. Det är ingen risk att det blir fullt här idag. Inte en båt så långt ögat norr. Nu ska vi slänga ihop lite potatismos här och så ska vi steka upp lite köttbullar. Och det är till och med så lyxigt så att jag har lingonsylt med mig. Och det är ju inte helt fel. Nu lyser avunden från mästerkockarna. Köttbullar, potatismos, lingonsylt, bostongurka. Och till det ett glas äkta komjölk. Vi leker livet. God morgon, god morgon. Vi har vaknat upp på Läckö slott. Och här har Alicia kommit också och gör mig sällskap. Jättekul. Och då blir det frukost. Idag tänkte jag vi ska göra så här. Vi ska gå en runda på slottet här uppe och kika. Jag vet det är inte öppet men vi kan ändå gå in på Borggården åtminstone tror jag. Och sen ska vi ta en liten promenad ut till något som kallas för Roparudden här ute. Jag vet inte när de får igång Läckö här riktigt med bojar och sånt. För det är inga bojar ilagda än. Vattnet tror jag är på. Jag har inte provat. Du kan gå och prova det sen. Nej, här är det jätteskönt att ligga i
tidigt på våren. Och det finns en båt till också. En båt till finns det framför oss. Nu ska vi gå upp och titta på slottet lite grann. Blåsigt idag, Alicia. Det är väldigt blåsigt så det känns lite kallt. Det blåser kallt. Det är kallt, en del behöver ha mössa på sig, men inte jag. Det är bara 20 grader, 18 grader. Men det är kallt, drar kallt om öronen. Nej, det är inte 18 grader, 12 grader. Nej, 17-18 grader är det. Försök inte. Så är det. Tycker man att det är kallt, då är det kallt. Nu ska vi se, de håller på att renovera hela slottet här. Och håller på så i ett par år. Lägger om putsen. De la fel Kolla här inne. puts första gången. Och nu håller de på att lägga på rätt. Det ska vara kalkbruk. Och det är det de gör nu. De ska även renovera tornspirorna här uppe som ni ser. De har byggt ställningar runt. De ska plockas den och så ska de renoveras. Det verkar som det är öppet in till Bollgården och så vi går väl in. Här har de guidade turer. Fredag, lördag, söndag guidade turer. Väldigt konstig lukt. Och det luktar Läckö slott. Ska vi se här. Här ligger det faktiskt en tornspira. Det här har man plockat ner. Jag vet inte om det kan vara koppar eller vad det kan vara. Hur någonting. Vad står det? Nej. Det kan vara järn, då rostar den. Kanske är järn. Och kan det vara de här hål som är där? Är det något skott? Ja, det är kulhål i toppen på där. Eller om det är någon mås som har flugit in i den kulan där. Kan det vara den andra också? Nej. Och där är det också hål. Det har blivit någon gång. Och så är det väl en åskledare som sitter här. Spetsen här uppe att jag ska slå ner i. Så går det en grov. Ja. Den blir nog tjusig när den är renoverad och upppolerad så den skiner blankt. Men är det järn verkligen? Så ut så. Det ligger 2 till där nere ser jag. Så 3 tornspiror. Nu ska vi gå vidare in här. Vad är det, Alicia? Är det kyrkan? Kyrkan. Får vi till och med möjlighet att gå in i kyrkan. Har du varit här inne förut, Alicia? Ja, jag har varit här några gånger. Och här firar de också några bröllop. Framförallt på sommaren. Ja, bröllop här. Vad tycker du om denna kyrkan? Den är fin, va? Jag tycker det är jättefint för att det är väldigt enkelt. Här är inte så många stora och dyra saker som kan man säga. Och här också kan man komma in. Det är lite. Och här är själva piporna, orgelpiporna. Bevara kyrkans rikedomar och tillgångar. Och de var där och Magnus har inte mycket om de där delarna. Det är ganska så likadant i alla fall som det såg ut på 1400-talet. Så vi går in i fängelsehålan, hoppas vi inte fastnar här bara. Och här står husmor, kan jag tänka mig. Här är nog fängelsehålan tror jag. In här. Ja, det är så mörkt som man ser knappt inte. När sitter det en människa här nere. Men det är för mörkt för med på filmen. Nu ska vi gå in i fläskgraven. Det är en flyktväg som man sprängde härifrån, här uppifrån, ner genom berget ut till sjönivå. Så man kunde ta sig ut med en båt som låg förtöjd där nere. Och här har vi hålet.
Det som är kul med det här, det är att hur man bar sig åt för att spränga ner här. Det gick åt alltså 300 feta fläsksidor som man smorde in berget med. Och sen så tände man eld, och när det blev riktigt varmt och hade brunnit så slog man iskallt vatten på, och då sprack berget. Så kunde man plocka bort en massa bitar. Så är det. Då går vi vidare. Ja, jag kan säga, har ni inte varit på Läckö slott så gör ett besök. Jag tycker det är en av Sveriges finaste slott. Ett sånt här fint slott är värt att bevara och framförallt att beskydda. Och då behöver man ju rejäla kanoner. Och det har vi här. Jag gör så att jag berättar inte så jättemycket om Läckö slotts historia eller så, utan jag lägger in en länk här nere istället för den som är intresserad. Annars kan det hända att jag säger en massa saker som inte stämmer överens med verkligheten, och då blir det galet. Vi ska ta en promenad ut till Roparudden. Här nedanför Läckö ligger också Naturum, kallas det. Eller vi kallar det också för Victoriahuset, för kronprinsessan Victoria var här och invigde det när det var nytt. Där har man lite utställningar, det finns hotellrum och man kan äta och fika. Jättefint. Nu då är vi framme vid det som kallas Roparudden. Här på andra sidan ligger en stor ö som heter Stora Eken. Och förr i tiden så bodde det människor på den här ön. Ända fram till 50-60-talet bodde det folk här. Och då var det så att ville man komma över eller komma hem eller besöka någon där, då fick man gå till den här udden här, och så låg det en färja på andra sidan. Och då fick man ropa på färgkaren och säga: hallå, nu vill jag komma över. Och då kom färjan hit och plockade upp den och körde över den. Så därför så kallas det än idag det här för Roparudden. Här går farleden genom Kållandsö skärgård. Ut på den här sidan, här kan vi se Kinnekulle. Här kommer farleden in, passerar Läckö slott. Vi ser prickarna här ute, går igenom här. Och sen kommer man då först till Spiken. Och sen så kommer man till Marina, en annan hamn. Och sen så kör man igenom hela farleden, så kommer man ut vid fyren som heter Navens fyr. Och då har man gått igenom hela Kållandsö skärgård. En liten fin tur. En liten ödla. Nej, det är en... Ja, det är en ödla. Ja, så sött. Jag pratade om det finns kantareller här, tror. Då sa jag så här att nej, blåbärsris och kantareller är väl inte så bra kompisar, eller på att säga. Men oj, jag vet det inte. En snok. En snok. Hon tittade på mig. Hon går bakom mig. Nej, hon kommer till mig. Du behöver inte vara rädd, det är en snok. Oho. Och han kan bitas, men han är rädd för dig. Är det giftigt? Ja, jag ska inte tränga honom. Nej, han är inte giftig, men han bits. Om jag stampar så här nu i marken så ser du att då sticker han iväg. Men attackera inte honom. Nej, jag ska inte attackera honom. Men provocera inte, Sticker menar han jag. ner i... Här. Nu kommer faktiskt något att hälsa hem om. Alicia säger att till lunch nu blir det... Sill och potatis. Det blir sill och potatis till lunch. Kan det bli bättre i den här sköna majsolen? Det tror jag inte. Det är det bästa. Nej. Och med en liten öl som jag hoppas att du har i kylskåpet. Jag har nog en öl som jag kan ta till. Faktiskt tror jag till och med har en till dig också. Vad härligt. Då blir det i all enkelhet lite sill och potatis. Saknar lite rödlök bara, det skulle vi ju haft också. Men det glömde vi av, så det blir en väldigt enkel tallrik det här. Får! Då är vi klara för avfärd. Allt är klart. Vi har satt
dubbelt rev i stor. För att jag vet inte riktigt hur det blir när vi kommer ut. Jag tror inte att det behövs, men vi har 7 sekundmeter här inne och det är naturligtvis mer ute i Kinneviken. Då säger vi hej då Läckö! Alltså Nordprick här som man måste runda. Det är många som genar här och går på där. Ja, vi måste runt den här Nordpricken. Ja, vi fick ungefär runt 8 sekundmeter här ute i Kinneviken. Och nu har jag kopplat i storfallet och nu ska jag bara gå upp mot vinden och så ska vi dra upp storseglet med dubbla rev. Nu gör jag så att jag kopplar mig här också så att jag undviker att ramla i sjön. Bara nu är det 10,5. Nu är jag med upp mot vind. Och så kör jag i autopiloten där. Och så får jag ha tillräckligt med gas så att motorn orkar hålla emot vinden. Sätter i vindshandtaget och så ska vi dra upp. Och jag kan till och med sätta mig här på fördäck och dra upp. Ska vi se om jag har fått revet rätt. Ja. Nu! Perfekt! Efter lite tricks. Och det ser bra ut. Nu ska vi gå tillbaka till sittbrunnen. Utan att få bommen på oss. Ja, det gick bra. Ett enda misstag, jag sa strax rätt om det. Och då kan vi göra så att då kan vi slå motorn. Den är standbyen. Och så faller vi av så får vi vind i seglet. Och så ska vi ta och släppa ut genuan. Och då tänker jag att vi ska inte släppa ut hela genuan heller, utan vi seglar på en liten flik. Ja. Då ska vi rulla ut genuan. Men det här behövs inte vara hela heller. Så, ja. Nu kom det hela genuan. Skulle du Så ha får det hela? bli. Kan du släppa på den? Ja, jag har inte den. Det är bara jag kollar om det inte är något knut. Kan du släppa den där? Det är inte där helt och hållet. Det här. Ja. Nej. Aj. Jag vill ta in lite Totalt på genuan till då. onödigt. Att du- Totalt Han var onödigt. det att du skulle ha hållit emot det lite. Men det får jag fråga dig. Ska du ta med hela? Nej, du skulle ha hållit emot lite och stoppat den. Jag glömde säga det till dig. Försiktigt du trampar på det. Vet du vad, mi amor? Det kanske du låter lite grann så för att annars det kan gå sönder. Släpper du efter lite där. Lite bara, släpp efter lite. Släpp ut.
Så. Kolla! Ja. Nej! Fint, det går nästan där på Lidköping. Ja, nu blev det lite vind. 10,5. Här blev det ju lite vind och lite kaosartat och lite så här. Och det är en del små misstag som blev ganska stora. Men aldrig någon fara överhuvudtaget. Men nu är vi i alla fall på kryss rätt in emot Lidköping. Nu går det fint. Och vi har... Ja, vinden ökar ju ett tag här. Så vi har lite över 10 sekundmeter. Och så är det ytterligare läget att kolla rigganspänningen här nu då. Så nu ska jag ta mig fram till vanterna på denna sidan och känna hur spända de är och titta lite ut efter masten och se hur det ser ut. Och nu har vi bra vind här. Och då vill jag kontrollera alla vanterna på denna läsidan och se hur de verkar. Så, nu vet jag det. Kan jag justera det sen? Jag vill släppa på toppvantet lite grann. Och då släpper jag lika mycket på bägge sidor. Det är lite väl ansatt. Det borde vara lite tendens till att det blir löst i det här läget. För det blåser så pass mycket. Och det var väldigt spänt. Jag ska släppa på toppvantet. Däremot mellanvantet är lite löst. Det ska jag spänna upp lite grann på bägge sidor. För att det jag ser är att när jag tittar upp längs masten så ser jag att masten böjer sig lite vid övre spridaren emot lä. En liten aning. Så då vill jag sträcka upp mellanvantet lite så att det håller masten bättre på plats. Däremot undervanterna, där buktar det ingenting emot lä utan där är masten rak. Så att en liten justering. Hur går det för dig nu, Alicia? Det går jättebra. Känns det bättre nu? Mm. Ja, jag lutar lite för mycket. Det blir lite kaotiskt ett tag där. Det är inte bra. Men det är en... Ja, dels är det orutin. Och dels är det ovana första riktiga seglingen på året. Man får in rutinen efter ett tag sen när man har hållit på och seglat lite. Men vi har alltså mycket blåsar, Alicia. 9,7. 9,8. 9,8. Vi har 10 sekundmeter rätt emot och vi går på kryss upp nu. Nu har inte jag optimerat ställt seglen optimalt här för att jag vill ha lite lugnare nu då när Alicia är med. Så vi går inte på full fart, men vi är ändå över 6 knop här. Så att det går fint. Härlig frisk vind i håret. Och vi stävar emot Lidköping. Och på babord sida ut har vi Kinnekulle. Och här. Och här har vi skippern. 11,9, 12. 11,9. Det är 12. Det är uppe i byarna. 12 sekundmeter. Ja, men han går så fint båten så det är inga problem. I don't have to look no further, 'cause I've reached my
I don't have to keep on searching. I'm right where I wanna be. I used to be so sad, now I'm glad I found something I never had, and I'm ready. Yeah, yeah. This time I'm going all in. Yes, I'm ready. Yeah, yeah. I'm ready for the good times to begin. Hey, I don't have to keep this burning, 'cause I